Hej, Anders från Canon här. Idag är jag på Scandinavian Photo på Vasagatan i Stockholm och vi lanserar nu ytterligare 2 stycken kameror i EOS R-systemet. EOS R10 och EOS R7. 2 väldigt kompetenta kameror i respektive klass för både stillbild och film. EOS R10 klarar 15 bilder per sekund med sin mekaniska slutare och upp till 23 bilder per sekund med elektronisk. Medan R7, som också klarar 15 bilder per sekund med mekanisk slutare, men faktiskt upp till 30 bilder per sekund med elektronisk slutare. Både EOS R10 och EOS R7 har ju Canons fina Dual Pixel Autofocus. Det här är ju programmerat med vår Deep Learning-teknik som gör att vi kan följa och spåra människor på både kropp, ansikte, ögon, djur såsom fåglar, hundar och katter och även bilar och motorcyklar med den tekniken som vi introducerade i EOS R3. EOS R7 är även utrustad med inbyggd bildstabilisering, vår IBIS-teknologi, som vi introducerade på EOS R5 och EOS R6. Det här gör ju att vi kan få upp till 8 stegs bildstabilisering i den kameran, både med RF och EF-objektiv. Tidsgränsen för film har ju utökats på senare tid. På EOS R3 så utökade vi den till 6 timmar för ett filmklipp. Likadant på de här kamerorna, men på EOS R10 är tidsgränsen satt till 2 timmar och på EOS R7 är tidsgränsen faktiskt satt också till 6 timmar. Så det är en teoretisk gräns naturligtvis beroende på hur man strömförsörjer kameran, stort minneskort man har och vilken omgivningstemperatur som man befinner sig i. Båda modellerna filmar som bäst i 4K 60p. Vi har vinklingsbar touchskärm för enklare hantering i olika situationer. Vi har även den nya multifunktionsskon som ersätter den gamla traditionella blixtskon som vi alltid haft på våra kameror för att kunna koppla de nya typerna av tillbehör och strömförsörja extern mikrofon exempelvis. Vi lanserar även 2 kitobjektiv ihop med kamerorna. Vi har RFS 1845 som är ett litet och smidigt objektiv med en bra optisk bildstabilisator som ger upp till 4 stegs stabilisering. Även RFS 18150 som även det är ett väldigt litet och smidigt objektiv med tanke på brännvidden som ger en optisk stabilisering på upp till 4,5 steg. Båda objektiven är utrustade med Canons STM-motor för en väldigt snabb autofokus för stillbild och en mjuk och tyst följande för film. På alla kameror i EOS R-serien så går det ju att använda våra EF och EFS-objektiv. Och ja, vi har väl tillverkat över 150 miljoner objektiv idag, så det vore ju synd om de inte gick att använda på de nya, moderna EOS R-kamerorna. Så att vi har ju en adapter som man kan ansluta mellan kameran och EF och EFS-objektivet. Den här adaptern kommer att följa med både till R7 och R10 under en begränsad tid. Så att vill ni åtnjuta och få med adaptern på köpet så passa gärna på och lägg en beställning så fort som det bara är möjligt så att ni får med adaptern till kamerorna. Och det är oavsett om ni köper kameran ihop i ett kit med någon av kitobjektiven eller om ni köper kamerahuset löst. EOS R10 är ju en kamera för den som tidigare kanske fotograferat med en enklare spegelreflexkamera, mobiltelefon, kompaktkamera och vill nu gå in i systemkameravärlden och åtnjuta alla fina funktioner som vi har i EOS R-systemet. Det kan vara för vlogging, natur, resor, väldigt allround kamera som dessutom är väldigt enkel att använda. Vi har ett menygränssnitt i kameran som ger användaren en bra vägledning där man kan få tips och råd om olika inställningar i kameran. På EOS R7 så skulle jag vilja säga att den kameran är väl egentligen en förlängning av vår 7D-serie. Där entusiastfotografer för djur och natur, sport, action och med den brännvidsförläggningen vi har på APS-C-formatet på 1,6 gånger så kommer vi att kunna utnyttja brännvidden i objektiven för att få en bra räckvidd även med en lättare och smidigare utrustning. Och det är mycket det som också har gjort 7D-seriens kameror väldigt populära för entusiaster. Vädertätad kamera som tål att vara ute i skog och mark oavsett väderlek. EOS R10, väldigt lätt och smidig kamera på 429 gram. Och R7, ja, den väger in på 612 gram. Och det här är ju med batteri och minneskort. Men självklart så påverkas ju slutliga vikten beroende på vilket objektiv man väljer att sätta på. Precis som alla andra av våra kameror så har ju både R7 och R10 både wifi och blåtand. Och det här är ju oerhört smidigt sätt för att kunna hantera bilderna
och ladda upp dem till sociala medier via sin mobiltelefon. Vi kan via vår app Camera Connect fjärrstyra kamerorna. Vi ser på skärmen på telefonen vad kameran ser. Vi kan justera inställningar, vi kan starta och stoppa film, vi kan ta stillbilder och göra mängder med roliga saker med våra kameror och i komplement med vår smartphone. Det här gör det väldigt enkelt och smidigt och snabbt att ladda upp bilder från kameran direkt till sociala medier. Vi har ju också en app som heter EOS Webcam Utility som gör att vi kan koppla kamerorna till vår dator och använda dem som en konferenskamera i ett Teams-möte exempelvis. Så att vi får en utmärkt bildkvalitet istället för den inbyggda kameran som kanske sitter i datorn. Så att mängder av bra funktionaliteter via wifi och blåtand som vi har i kamerorna. Så prova gärna det!